Höjdpunkter kommer här och nu från den första halvleken när det inlägget kom för Sebastian Olsson. Och jag berömde ju tidigt just det där lilla rycket som gjorde att han kom loss ifrån Jakobsson. Mer inlägg. Det var ett framgångsrecept. Här är det George Mourad som får god hjälp av Fritz Persson som kommer på mellanhand. Och det blir enkelt för Mourad att lägga in 2-0. Då hade vi spelat 34 minuter. Och sen var det Sebastian Olsson som briljerade med förarbetet. Attaskade med avslutet och Fritz Persson med bjudningen. Sebastian Olsson, tvåmålsskytt. 4 minuter efter 2-0-målet. Och det skulle ju visa sig bli det sista målet i den här matchen. Trelleborg gjorde ett ärligt försök i den andra halvleken. Stundtal spelade man också ganska bra och skapade möjligheter. Och ett par av dem, då skulle ju det ha varit reducering. Christian Heinz i fritt läge. Samtidigt titta på Abbas Hassan, hur snabbt han är ute och gör sig så där stor. Den bästa chansen efter Christian Heinz läge, det fick Magnus Andersson, men ingen av de rutinerade rävarna lyckades överlista ÖIS-keeper Hassan ikväll.